Ett, två, tre. Det räcker bra det där. Nej, stoppa jag. Ja. Bak, armbågen, fram. Då behöver jag bara göra så här. Och så sopar jag iväg det, så åker det. Åh, jävlar vad du kan. Så kastar jag upp på bastutaket. Vi sätter väl på något som verkar kul. Jag har kontakt! Jag blir gåsar över hela kroppen. Hej, jag heter Mattias Drugge. Jobbar professionellt som kastinstruktör och produktutvecklare på Hardy och Grace framförallt, som ligger i Storbritannien. Och idag så ska jag visa Marco Lehtosalo lite grann om flugkastning. Also known as Marcolio. Och kolla här! Helt plötsligt tar jag ett flugfiskespö i min hand. Ja, fantastiskt. Men jag tänkte att vi ska titta lite på grunderna. Ja. Alltså basen för det här. Ja. Och det handlar om att flugkasta egentligen. Det är att du har en hävstång, spöt. Yes. Och istället då för att ha ett koncentrerat bete eller vikt så har vi fluglinan. Ja. Och det är fluglinan som belastar spöet som gör att du får helt enkelt spänn på grejen och kan kasta iväg det. Så man kan säga att det här är ungefär som en kulkätting. Mm. Alltså varenda centimeter och millimeter väger någonting. Ja. Men man vill samma sak. Du vill ju att alla pärlorna i kulkättingen ska gå dit du pekar. Just det. Och alla kan lära sig. Mm. Det handlar egentligen bara om lite övning och så förstå principerna. Ja. Intellektuellt är det skitenkelt att förstå det. Mm. Sen är det svårare att översätta. Det är lite som att lära sig cykla. Det är inte svårt, skulle jag säga. Men det kan kräva lite. Du ska få lite kivknep av mig som är jävligt bra. Det gillar jag. Ja. Det gillar jag. Ja. Men en jättevanlig sak som man gör, det är ju att om du ska kasta långt med spinn, hur gör du då? Då tar jag i allt vad jag har. Precis. Yeah. Och det här är intressant. Det har vi lärt oss när vi var så små. Ja. Ska jag kasta en sten långt, då är det den här. Ja, precis. Och så iväg. Ja. Det är en reflexhandling. Ja. Så att när du tittar och ser den här, du vet, fisken där ute som är skitstor. Ja. Och som går och ringar och grejer. Då kommer den här. Jag måste ut till den. Ja. Och då gör du det. Du trycker fram handen och så lägger du på kropp så. Ja. Kolla en gång, ska du få se, Marco. Om jag tar spöet. Ja. Bara så du är med på själva grejen. Mm. Och så trycker jag fram handen, allt vad jag orkar. Ja. Titta på toppen då. Så det händer inte mycket med spöet, ser du det? Ja, nej, okej. Okay. Nej, precis. Nej. Så den där lilla kraftgrejen är inte så jäkla bra. Nej. Så om jag vill att toppen ska gå framåt, då borde jag egentligen dra tillbaka änden på spöet mot mig. Ja. Kollar du på spöet nu då? Pang, ja, där har du slagen. Ja, och det är det som skiljer mot spin. Okej, okay, så att det, den här tryckande kraften framåt är inte det som gäller? Nej, det är ingen höjdare. Nej, men så det handlar egentligen om att göra en enkel rörelse. Dansar du, Marco? Jag har, skitdålig fråga, jag vet ju det. Jag har dansat. Jag vann ju Let's Dance 2013 tror jag. Men jag har inte dansat mycket sedan dess. Nej, men då kan ju du vals. Ja. Det är ju tretakt. Ja. Eller hur? Det här är också tretakt. Så det är ett, två, tre. Ja. Ett, två, tre. Ett, två, tre. Precis. Ett, två, tre. Ja. Om du kan den lilla rörelsen som är så här. Ja. Det är som att slå näven i bordet eller dricka ur ett glas. Ja. Kan du den, då kan du flugkasta. Aha. Haken med det här, det är egentligen då att din kropp vill något annat. Ja. För du vill ha fram spöet. Och då kommer den här reflexen och det hämmar och förstör. Ja. Ja. Tittar man ergonomiskt, som många som kastar fluga, de är ju här ute. Man vill inte ha det på sig. Ah, okay, okay. Och så får man ont i axeln, man får ont i nacken och allt det här. Okay. Om man drar underarmen mot överarmen tills det tar stopp, där, då kallas det för bakre stoppet. Och det är inbyggt, du har ju kött där. Det har vi ju i varierande grad, men det tar ju de facto stopp. Kastar jag här ute så har du så många parametrar, just det, är du med? Just det. Så att här blir det mer exakt, då blir det enklare. Ja. Åtminstone när man håller på att lära sig då. Nästa sak kallas för upphämtning. Då går du upp med armbågen lite grann. Mm. Och det här gör ju att toppen åker bak en bit till. Så du får en längre sträcka att dra igång kastet på. Mm. Det jag gör nu, det är som om du skulle släppa ner handen i ett bord. Och föra tillbaka med armbågen i ett. Så vi säger att bordet är här, så bara släpper jag ner den. Och då ska armen vara 90 grader. Ja. Det här är hela kaströrelsen. Så kan du den här lilla sketna rörelsen. Precis. Då kan du kasta fluga egentligen. Ja. Så det är så här man gör. Det är inte värre. Hur snabbt ska jag liksom armbågen upp där? Är det liksom stopp emellan? Ja, det är stopp emellan. För att om du tänker att du kastar linan bakåt, pang, så tar det en stund innan den börjar rulla ut. Eller att den har sträckt ut klart. Ja. Så du smyger upp med armbågen under tiden och sen faller du tillbaka. Okay. Nej, men där har du det. Det är faktiskt inte konstigare än så. Mm. Så vet man ungefär hur spöet laddar och hur det känns och så här, kastar några gånger och har fått in rörelsen. Ja. Det är inget mer hokus pokus. Fan, vad enkelt. Det är enkelt. Fan, fram med spöet, nu kör vi. Vi ska börja bara titta på de här små sakerna. Mm. Jag kommer runt. Mm.
Så om du tittar nu på din hand, ja, så håller du helt perfekt. Bra. Därför att du har loven här och lillfingret som håller bakre delen. Ja. Och så har du tummen och pekfingret som håller främre. Mm. Så det är ett långt diagonalt grepp. Det ger väldigt stabilitet. Ja. Vrider du dessutom ut handleden lite från kroppen, mm, då har du låst handleden lite. Kommer att stabilisera den när vi, jaha, kastar. För jag vill inte att du ska använda handleden. Jag vill att du ska kasta med armen. Aha, är du med? Okej, okay. så handleden ska inte gå någonting? Nej, när man håller på och lär sig kasta så är det mycket, ja, bättre att låta bli. Okej. Okay. Nu säger vi att vi är på vatten. Det du ska göra, du lyfter linan bakåt. Den ligger ju där, flugan är långt ut, ja, och allt det här. Allt du behöver göra nu kommer jag att tafsa igen, Marco. Ja, jag tafsar på det. Ja. Underarm mot överarm, pang, utan att fälla fram armbågen. Okej. Okay. Där. Ja. Nu kollar du, nu har underarmen stoppat mot den, ja, enorma, ja, biceps här. Ja. Den finska biceps. Ja, helvete. Nästa då, nu håller linan på och sträcker ut i luften. Ja. Då smyger du upp med armbågen en liten bit. Ja. Allt du behöver göra nu är att slå näven i bordet. Pang. Kollar du linan där? Så flög den. Jaha, oh, och det är det här som är det sjuka. Våran kropp tänker inte att vi kastar något framåt där. För vi drar ju handen, ja, och armbågen, ja, tillbaks. Ja. Nu lånar jag armbågen, yep. Och så lånar jag spöt. Ja, är du med nu då? Ja, jag är med. Då kastar vi. Så vill jag att du tittar på linan i luften. Ja. Ser du hur fint den kommer? Ja. Du ser vilken liten rörelse det är. Ja, jätteliten rörelse. Så det är 1, 2 och 3. Du behöver inte göra mer än det här. 2 och 3. Ja. Det är jätteliten rörelse framåt. Alltså, ja. Och så paus. Så säger, mm, man så att när man kastar flugor, om vi tittar på toppen, ja, så är det ungefär mellan 11 och 1 kan man säga. Aha, på en, okay, analog klocka. Ja, just det. Och så när jag säger stanna, ja, då stannar du. Stopp. Och så tittar du vad ditt spö är i toppen. Är det klockan 11? Nej, det är klockan 10. Strax över 9, ja, är det. Ja. Ja, men, stanna tidigare. Och då märker du att handleden rör sig upp på bollen lite. Då finns det ett knep. Du har rullen här. Ja. Så om du bara lossar greppet lite nu för, ja, dig med. Ja, ja. Kan du vrida upp rullen mot underarmen? Det här känns ju jävligt skadat. Okay, okay. Men då får du ganska så rätt vinkel när du övar, ja, hela tiden. Okej. Okay. Så stannar vi där. Ja. Alltså, ska du så långt, precis, upp? Precis. Och så nu i framkastet så tittar, ja, du på armen. Där, ja. Där hade du ett jättefint så. Också jättefint. Och stanna högre upp, snäpp, än vad man tror. Alltså, ja, alltså snabbare än vad man tror. Ja. Man kan göra så här. Man tar spöt. Och så ställer man sig hemma en kväll när ingen ser. Ja. Och så gör du bara det här. 1, 2, 3. Och så tittar du i spegeln exakt hur det ser ut. Då börjar man få en förnimmelse av hur rörelsen är. Och du kopplar ihop allt. För man får säkert några nya synapser i hjärnan, ja, också. Ja. Står du och lagar käk? Lagar du mat? Ja, ja. Då gör du så här. Tar du sleven om du ska laga, ja, gryta. Så gör du så här. 1, 2, 3. Ja, hela tiden. Ja. Men för att, så, till sist så är det den mest vana rörelsen du kan göra när du tar dig flugspöt. Bak, armbågen, fram. Hur snyggt som helst. Bak, armbågen, fram. Alla kommer att tro att du är tjuvtränad, Marco. Bak, armbågen, fram. Bak, armbågen. Kan ta lite mer hårdare bakåt. Ja, snyggt. Armbågen, fram. Bak, armbågen, fram. Ja, då var jag överflödig här. Tack så mycket, folk. Ja, välkomna till flugfiskekursen med Marcolio. Okej, men du, vet du vad, Drugge? Ja. Nu drar jag ut lite... Gör det. Lite ska vi här. Öka det här lite? Så. Mm. Det räcker bra det där. Nej, stoppa det. Ja. Okej, och nu, för nu, jag har ju sett på film, jag har sett, ja, mina vänner som är duktiga på det. Ja. De håller ju även i fluglinan. Exakt. Här. Och drar så här motdrag både, ja, fram och bak för att få mer fjung i linan. Precis, det kallas för dubbeldrag. Dubbeldrag. Ja. Och det dubbeldraget gör, det är egentligen att sätta hastighet på kastvikten. Så att det jag gör nu när jag lyfter, ja, och kastar bakåt, underarmen mot överarmen, ja, Arnold-kastet, ja, den, då drar du linan samtidigt. Där. Under tiden nu som linan sträcker ut bakåt och jag går upp med armbågen, då följer du med. Du släpper inte ut utan du följer med. Och det är helt enkelt för att kunna dra en gång till. Har du gjort det i rätt hastighet så kommer linan liksom, kommer kännas som den åker bakåt av sig själv. Så du bara följer med vänsterhanden. Och hela anledningen är, har du dragit en gång här, mm, och så vill du dra en gång i framkastet också, mm, då har du inget att dra. Så därför går man upp en bit över bröstet här för att dra igen. Så du drar, följer efter och så drar du. Nu ökar takten lite. Dra, följ efter, dra. Du drar. Dra, följ efter och dra. Dra, följ efter, dra. Och i praktiken så behöver du inte släppa ut någon lina alls. Har du nu den här linlängden ute som vi har? Okej, det räcker. Ja, och grejen är så här. Om jag ska skjuta nu, då behöver jag bara göra så här. Och så sopar jag iväg det, så åker det. Och jävlar vad du kan, så du kastar upp på bastutaket. De här är gjorda för att peka och skjuta. Man behöver inte länga och länga och länga. Ja, nej. Du länger så länge du behöver för att få ut kastvikten. Men just sen det. Är det bara fram med den näven lite. Så att du har någonting att dra. Ah, så okay, nu säger vi att vi lyfter den från vattnet. Ja, ja.
Så samtidigt nu som du lyfter till den Arnold-tricket där, så drar jag så drar du. Pang. Ja. Nu är linan på väg snett uppåt bakåt. Du går upp med armbågen och samtidigt följer du efter med den handen. Okej. Okay. Och det är helt enkelt för att få draglängd igen som man följer efter med handen. Mm, är du med? Okay, okay, okay. Och sen nu i framkastet, den är ju enkel för den är helt simultan. Ja. Pang. Där har du det. Dra och så följer efter och så dra. Jo. Nej, och titta långt spöet han nu. Det här är inte klockan 11. Nej, det är inte klockan 11. Men nu har du en ny rörelse, eller flera nya rörelser med högen. Och så ska du dessutom lära in en helt ny med vänstern. Det är inte säkert det går på en gång. Nej, precis. Dra, följ efter, dra. Hjälper om man står bredvid. Jag är så fokuserad just nu. Perfekt. Dra, följ efter, dra. Dra, följ efter, dra. Jättefint. Dra, följ efter, dra. Bra. Dra, följ efter, dra. Jag ska lägga ut lite mer lina till dig, Marco. Eller du kan släppa ut lite grann så du får ut lite mer linlängd. Då kommer du känna att det drar. Dra, följ efter, dra. Så försök följa med lite snabbare upp med vänster. Snyggt. Där hade du det. Dra, följ efter, dra. Märker du att linan liksom smiter med? Dra, följ efter, dra. Bra. Så lite längre drag. Större så att säga. Okay. Där ja. Och så upp. Och så tillbaka. Bra. Hur grymt som helst. Dra, följ efter, dra. Snyggt. Dra, följ efter, dra. Ja, så var han flugkastare då. Bra jobbat. Det är säkert. Du gör det jättebra. Man känner, som du sa, man känner ibland när det känns bra. Precis. Jag vet inte, det är svårt att sätta fingret på det. Jo, men det är tajmingen. Och det, då hittar du rätt. Hur bra som helst. Nu sitter draget klockrent. Fy fan, vad stiligt. Vi har inte hållit på så många minuter ändå. Nej. Och du är liksom färdig att fiska nu. Är det så? Ja, jag tycker vi åker och fiskar. Bra jobbat, Marco. Kom, nu kör vi. Nu sticker vi. Ja, nu är vi framme vid sjön. Nu ska Marco fiska och vi har kommit till Svartlings flugfiske ute på Värmdö. Fantastiskt ställe med regnbåge och grejer. Mm. Så nu ska vi ta dem. Kul. Ja, jag hoppas nu, Marco. Ja. Fan, det är upp till bevis. Du är taggad nu. Ja. Lite kissnödig. Ja, men lite grann. Jag är så taggad nu. Okej, vad vill du gå igenom nu innan vi fiskar? Ja. Ja, nej, men vi har egentligen tittat på allt. Liksom. Kastningen sitter ju det här. Ja. Det första vi ska göra, det är självklart att sätta på fluga om en stund. Mm. Men innan det så vill jag bara visa det här med bromsen på rullen. Ja. Och jag vill inte att den ska vara för hårt åtdragen. Så jag brukar liksom känna på den så. Mm. Så att man drar till så här så ska inte rullen övervarva. Okej. Okay. Utan det är bara så att man har ett ganska löst initialt motstånd. Och det är för att vi ska kunna fiska med tunna tafsar. Ja, för annars går de sönder. Exakt. Om det är för mycket motstånd. Så okay. Jag brukar bara ställa in den så här. Vänta. Och lyssna på min rulle. Klockrent. Jag tänker att vi kan börja med någonting som är lite för tyngt. Så att den går ner lite grann. Ja. Yep. Och det är för att de käkar ingenting på ytan just nu. Okej. Okay. Så vi sätter väl på något som verkar kul. Mm. Kanske en sån här, lite rödsvart. Vet du vad? Det var precis den jag tänkte på. Allvarligt? Ja. Ja. Jag vill ha lite mer rörelse nu på flugan. Okay. Då gör jag en ögleknut så att den ska kunna röra sig ordentligt. Då hänger den ju fritt i öglan. Okej. Okay. Så man liksom inte, man drar inte åt lina mot flugan. Okay. Och då får du lite annan rörelse i den. Den dyker och far lite. Tänk jerkbait. Ja, yep. Så jag börjar med att göra ett överslag här. Yeah. A.K.A. kärringknut. Eller som vi kallar den för hänknuten. Precis. Mer politiskt korrekt. Det vi gör nu, det är bara att hänga på den här. Så. Så att den hänger mot öglan. Ja. Håller i där. Och sen går jag runt två varv. Ett och två. Ja. Går tillbaka i den där lilla öglan. Ja, okej, okej. Bara för att krångla. Och sen tar jag änden och går upp genom den stora öglan som blev. Aha. Och sen håller jag i här och drar åt lite. Fukta lite och så har du en ögleknut. Så här ser den ut. Aha! En grej som jag tycker att man ska tänka på, i alla fall när man är ny och ska flugfiska, det är att skydda ögonen. Ja. Jag guidar ganska mycket tidigare. Och då vet man blir piercad. Ja, det är så. Ja, det är inte hela världen. Men fast man inte vill liksom. Nej, precis. Nej. Det är ofrivillig piercing. Ja. Nu har ju vi såna polaroider så vi ser vad vi håller på med sen. Så jag tycker vi kittar upp då. Bra. Check. Respekt med. Då kör vi. Check. Mm.
Jag har kontakt! Vi sticker! Känns det skönt? Ja! Jag fick gåsar över hela kroppen. Och så upp med spöet lite, Marco. Ja. Vill den gå så får den gå. Yes, och så tappa inte spännet på den. Yes. Ska jag hålla handen på eller? Nej, det är lugnt. Låt den sticka ifall den vill sticka. Ja. Vi har ställt in bromsen så bra nu, så att det är bättre. Den håller på att stöka lite nu, så att du tar kommandot när den börjar, så att du inte får någon slack. Okej, okay. Du kommer tafsen där också. Gör det så här. Ja. Istället för att ta in för långt nu så backar du på land lite försiktigt och håller press på den. Den kommer att vilja sticka igen. Ja. Så Lugnt och fint. Är ni med? Så den kan göra någon rusning till den. Okej. Det man inte vill, det är att få in skarven mellan fluglinan och tafsen. Okej. Innanför spötoppen då. Ja, just det. Jag förstår. Nu pressar du lite. Okej. Så att jag får tag i den. Japp. Lite till. Japp. Så. Woho! Yeah! Åh, jädrar. Bra jobbat, Marco. Tack. Då blöter du händerna lite innan du tar den. Okej, varför då? Så man kan ju, det är för att inte skada slemskiktet på den. Man kan ju ha hov också, men nu har ju du guide med dig. Just det, exakt. Jag är hoven. Marco är det första på fluga. Yes. Fan, det här är stort. Stort grattis. Fortsättning bra fiskat. Grymt. Tack. Jättefint. Åh, den sitter klockrent. Ja. Oj. Ska vi låta den gå tillbaka? Yes. Tack så mycket. Vi ses snart igen. Bra jobbat, Marco. Tack så mycket. Fy fan, vad skit. Tack, Drugge. Och välkommen in i flugfisken. Tack så mycket. Respekt. Det där gjorde du bra. Kul. Vad roligt. Ja, det var faktiskt strålande. Nu fick jag lite adrenalin i kroppen. Ja, men det fick jag också. Ja, kul. Jag älskar det här. Man blir inte äldre än så här. Jag är på svimma nu. Alltså, ja. Nu ska vi se. Jag är chockad varje gång jag får fisk. Det är så roligt. Underbart. Det är så kul. Ja. Det var bra fight. Den drog ju. Den drog ju fint. Absolut. Den är en superfin fisk. Det gjorde ett ganska fint kast ut i sjön här. Och sen så såg vi lite virvlar runt flugan. Och då sa Drugge, nu har du fisk där, bara så du vet. Den är efter. Och då drog jag två snabba drag på linan. Och sen lät den vila. Och pang! Då högg den. Snyggt. Kör igen. Då tänker du på draget, Marco. Lugna, fina. Precis. Bra! Supersnyggt kast. Nu jäklar alltså. Nu tror jag att det är allvar. Jag drar bra eller ska jag dra snabbare? Jag tycker du fiskar skitbra. Du kan variera lite mer, Marco. Att du kanske tar några snabba tag. Precis så där. Sen stoppar du lite och sen gör du några... Fisken! Där har du... Oh, vad nära! Där. Kom igen! Jag har! Snyggt, Marco! Tack! Nu kommer den. Bra fiskat, Marco. Ja. Det ser bra ut det där. Andra firan. Ja, du ser. Det var inte värre än så här. Nej. Kul. Ja, en grön fisk. Ser man det där klassiskt rödrosa på sidorna på regnbågen. Jäkla fina. Sådär. Snyggt, Marco. Det är så här det ska gå till. Tack, Drugge. Bra jobbat. Yes. Vi har fiskat och kastat ett par timmar sammanlagt. Körde lite kastning först. Yes. Basics. Ja. Och så har du fångat två fiskar och tappat två. Just det. Hur känns det? Alltså... Ja, men det känns bra. Det är väldigt kul. Alltså, det är en helt annan känsla att få fisk på ett flugfiskspö. Ja. Än med ett vanligt, vad säger man? Ett vanligt spinspö. Ja, exakt. Ja. Det är lite bök. Ja. Det är inte bara att ställa sig och kasta. Utan det krävs lite träning. Och sen så är ju de här rörelserna inte det man är van med. Nej, men det var ju fantastiskt när man kände att okej. Jag väntar lite mer på bakåtkastet, tar hit lite mer när man känner att det funkar. Ja. Och sen att flugan kom en bit, då blev man ju stolt över sig själv och då var det ju jävligt mycket roligare. Så nu ska jag träna i min ensamhet och finslipa på de teknikerna du har lärt mig. Mm. Tack så mycket. Bra jobbat, Marco.